har vi Ajax utomhusarena, Street Siren som den kallas. Och det är precis vad det låter. Den placeras på utsidan av huset. Och det är en ganska robust historia. Aluminium. Vi har en LED-ljusram här. När larmet går i mörkret så blixtrar den i rött. Och bakstycket. Samma här. Vi har QR-kod. Vi har en on-off-knapp. Så vi monterar upp bakstycket. Den här vill ju gärna sitta någonstans där man inte når den allt för lätt. Den säkras med en liten skruv i nederkant. Men det man kan tänka på är att man får upp den lite grann. Både så att den syns och att den hörs bra. Skulle nu busen i alla fall tycka att han ska vara smart och knycka den här innan han ger inbrottet. Då kommer den här börja tjuta och blinka. Och on-off-knappen funkar inte då när den tjuter. Så att busen kommer få en blinkande tjutande frisbee i näven. Och den som har systemet kommer ju få larm om det. Kan vara värt att tänka på den dagen om en 5 år ungefär när det är dags att byta batterier. Att man går in i inställningarna och stänger av just den här sabotagefunktionen. Annars kommer man själv stå på stegen med en blinkande tjutande frisbee. Men annars, inga konstigheter. Vi sätter den någonstans där den hörs bra, syns bra. Gärna ut mot gatan eller där man har grannar. Och skruvar bakstycket, hänger upp sirenen, klart.